نعم بسم الله الرحمن الرحيم. توني الحمد لله مش كنت سكت هنا بيرنا صوم في تقول I hope that att ni har gjort och ni har målat bra, okej? Ni har inte bara slarvat och ni sen blev det klart, varsågod, nej. Men tänka vilken färg ska vi ge till Masjid, vilken färg ska den här killen och den här tjejen och så vidare. Så, yes, Yusuf, vill du? Okej. Allihopa, här. Nästa, ni kommer upp. Vi ska börja med den här bilden som ni ser här. Leta här. Den duktiga eleven har ritat. Ska vi ta upp eleven och berätta? Ja, absolut. Om han vill eller kan. Men till du kommer upp och berätta om det här. Så. På den här bilden, vad ser ni på den? Vad finns på bilden? Ja. En masjid. Masjid ser vi. Okej, och skrev på svenska bra. Okej. Och vad gör man i mästri? Vad gör vi nu i mästri? Ja. Vi lär oss, vad lär vi oss? Koran. Okej. Så. Den här bilden, ser alla den? Den har det gräset här i grön. Trapporna är lite gråa. Och väggarna är grå och grön topp. Den var jättefin, okej? Okay? Bra. Varken var fint med tid. Ja, det var fint. Ska vi... Ja, vi ska se tekvir. Tekvir! Bra. Okej. Okay. Vem är nästa nu? Vilken bild har vi? Jaha, så... Kan bara gå ner till nästa jag hittar där. Där? Bra. Okej. Den här är också från Metin. Också från Metin. Det kanske är Metin och min som håller på. Än är Metin än är min, eller hur? Men vad ser vi på bilden här? Ja. De bråkar om en leksak. Så här har vi Metin. Roboten har gröna ben. Den har orange kropp och gråa armar och blått huvud. Jättefin robot. Och de bråkar om den jättefina roboten. Som kanske kostar jättemycket pengar. Och tänk om jag går sönder. Då blir båda ledsna och båda har blivit av med en ny leksak. Okej? Okay? Så, den här var också jättefin. Man ser att de är syskon. De har samma hudfärg och samma hårfärg. Så deras tröjor är olika. Så då är det inte samma person. Okej? Okay? Och vad betyder det om de förklarar? Vad står här? Restrain anger. Vad betyder det? Kan du förklara? Restrain. Okej, vad betyder restrain? Anger vet ni alla, eller hur? Ja, det är arg. Ja, man är arg. Och restrain? Restrain, refrain, avstå. Eller hur? Samma sak. Någon kan förklara? Vad gör man om man avstår ilska? Det är någon som kan förklara att man avstår ilska. Vad betyder avstår för? Avstår. Man backar av. Man backar av. Om någon vill bråka med dig så backar av. Okej? Okay? Så. Att man helt enkelt gör vad man säger. Man slutar, när någon bråkar med dig, du stoppar, du avstår från det och du låter personen, som exempelvis på bilden, ha den. Det här får jag till, båda dra. Okej? Okay? Då går den sönder. Om man blir arg, vilken dag ska vi läsa eller hur ska vi reagera? Kan du berätta? Yes? Man läser A'udhu Billahi min ash-shaytan rajim. Bra! Och vad mer man kan göra? Yes? Okej, okay. Bismillah. Yes, no one? Säg något?
Härifrån, yes. Precis. Vi bara dricker vatten, okej? Okay. Just nu fastar vi, vi kan göra nu. Yes? Oftast beror det på att sitta på veckan. Barnen alla snabbt. Bra. Det är sitta som påverkar. Yes? Farid, vill du säga något? Man kan också göra sina dua. Bra. Yes? Alltså, vi får tråka. Bra. Om vi kan inte dricka vatten, vi har ingen vatten. Och vi har läst dua också, men det hjälper inte. Vad mer vi kan göra? Yes? Mer? Som enligt hadisen, alltså, yes? Vi går på platsen. Okej, om ni står, försök sitta, okej? Okej, om ni sitter, okej? Lägg, förstår du? Så att det ska gå av, okej? Ska bli arg. Om man står, då har man mer kraft och mer energi. Och du kan slå, eller hur? Därför, profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han berättade att vi ska, olika meningar är att vi ska inte stå. Okej? Så att blodtryck ska gå ner. Okej? Och sen, alternativ är sista, han lägger ner. Okej? Så att vi ska inte bråka, vi ska inte kriga, vi ska inte bli arg. Yes, nästa nu. Vi tar nästa bild, eller? Ja. Så, bil. Bil, ah, bra. Bra med till. Om ni går ner till nästa bild. Nästa bild, Amin, kan du hjälpa? Ja. Eller du kan ta den, vi kan leta efter. Vad är det här? Vilken har du? Vilken vecka? Kan du visa mig? Alltså vi har den. Om du går ner till nästa bil. Aha, det... Den har vi inte. Det är någon som har inte har någonting. Okej. Okay. Gå ner. Vi kan hitta den. Yes?
Snåla, det är halv hälften. Du vill inte ge? Jag vill inte ge. Till exempel något. Men snåla helt, alltså nästa kategori, nästa typ av person. Yes? Att man har godis, man har mycket, fast man ger inte. Du vill inte ge. Du har mycket, men du vill inte ge. Okej, okay, yes? Någon annan? Yes? Att man inte... Man kan vara snål på sättet för sig själv också. Mm-hmm. Att man exempelvis... Man behöver någonting som man vill inte köpa för jag har den. Eller så köper man jättemycket för att i onödan. Det är också att vara snål. Sista för idag. Den tar vi nästa vecka också. Gå ner. Gå ner. Har vi den? Den har jag också en drink. Ska vi ta den? Ja, ta den. Okej. Här har vi två killar. En kille han håller en fotboll. Och han skriker på en annan kille. Mhm. Vad finns mer på bilden? Kan ni se något mer? Kan du berätta något mer? Vad är det med den här andra killen? Hur ser han ut att vara? Vill du säga något? Det ser jag. Yes, han vill... Vad heter han? Vill du säga något? Han är arg. Han är arg, okej. Okay. Han är arg. Ja, det är det. Något annat? Yes, no one? Ledsen, vem är ledsen? Han eller han? Den, han är ledsen, okej. Okay. Yes, Abu Bakr. Okej. Bra. Något annat? Yusuf, vill du fråga om? Och vad står där i på rubriken? Do not be rude in speech. Vad betyder rude? Rude, yes? Ja? Elak, oh, bra. Speech? Yes? Tal, okej? Okay? När vi pratar, eller pratar med varandra, du ska inte vara elak. Så nu, vad händer nu här? Någon som svarar nu? Yes? Vi ser, det är mitt mål! Gå bort! Det kallas för rud, eller hur? Du ska inte vara så, aldrig. Det är inte pratar vi om ramadan, okej? Okay? Utan för ramadan också, okej? Okay? Du är mjuk, okej? Okay? Om någon kommer, varsågod, vi ska spela. Om du vill inte spela, du kan säga mjuk. Titta, jag måste gå nu. Det är dags att gå hem, okej? Okay? Det är mörkt, jag måste sluta. Jag måste be också, därför vi kan inte spela just nu. Vi kan spela imorgon eller dagen efter, okej? Okay? Eller nästa vecka. Jag måste gå nu. Det är mjukt. Men du får inte vara rud, okej? Okay? Elak. Elak. Det är med. Vad kan man kalla elak på svenska? Att man gör något som man ska. Titta, om vi har en folk som man vill inte köra Ramadan så glad, man ska inte vara elak. Men egentligen på Ramadan man spelar inte fotboll, man fastar. Man blir törstig och man kanske dricker i smyr. Om ni spelar, småbarn kan ni spela. Småbarn fastar inte. Om ni spelar, om ni måste vara bra, eller hur? Mjuk. Yes, vill du säga något? Yes? Istället för att säga ena kan man säga du. Vad sa du? Istället för att säga ena bra. Yes, tar jag en till eller? Det räcker vi då? En sista alltså. En sista, sen slutar vi inte. Mer
32 miljoner. 31 till 32. Hallå, lyssnar ni? Ni alla inte hämtat tillbaka den här? Ja. Det betyder alla inte hämtat tillbaka. Jag skrev 62 sådana. Okej, 31. Jag skrev varje hemsida jag gjorde 2 kopior. Bra. Vem vill den? Vem såg det? Mashallah. Vill du komma hit och berätta? Nej. Okej, det är lugnt. På bilden ser vi en pappa. Pappa med sin son, de håller på att promenera. Yes. Och de kan inte sluta från bönder, för de har kläder. Mm-hmm. Det finns en massa träd bakom, några fjärilar här och där. Och sen står det så här. Walk on earth. Walk. What do you walk? On earth. Och jorden. Så vi ska promenera. Vi ska gå på jorden. In humility. What is humility? In humility. Vad är humility för något? Ja, Musa ser där utan. Yes. Va? Ödmjukhet, bra. Så vi ska promenera på jorden med ödmjukhet, okej? Inte arrogant, okej? Förstår ni? Bra. Kan du visa vad han målar? Bra. Han har i allting. Det är vägen av han fick. Det är mashallah jättefint. Stenen är svart. Blommorna är orangea. Bra jobbat. Bara jobbat. Bara jobbat. Så nu sitter vi källan. Vi diskuterar i källan också. Och alla som ni inte hämtat, måste hämta och gå tillbaka, okej? Okay? Snälla. Jätteviktigt att måste göra, måla, hämta tillbaka, okej, nästa vecka. Inshallah. Inshallah. Så nu, Allah måste lära honom. Sätt dig. Hallå, resultat. Nu kommer det. Åh, vad bra. Kolla. Nu kommer det. Skriv namnet. Namnet. Allihopa, sätt er nu. Ni får lämna in S-telefonen om ni har. Precis, om ni har det, lämna in S-telefonen. Sätt er nu. Vem kan läsa om dem sedan rummet? Suleiman, Tim, Johan, Oh.
nu! Snälla! Vad betyder det? Våra hoppningsmetris betyder att när man sitter i samlingen och möter, vi gör fel. Lyssna allihopa. Vi gör fel hela tiden. För att när vi läser den här duan, då ska Allah subhanahu wa ta'ala inshallah förlåta våra sinner. Okej? Så vi börjar. Subhana rabbika. Subhana rabbika. Rabbil izzati. Rabbil izzati. One more voice. Group 8. Group 8.